Hej, jag heter Lisa Henriksson och jag är vd för Egentid som är ett hälsocenter som finns i Stockholm men också online. Jag tycker att när man är gravid ska man självklart komma och yoga. Framförallt för att många behöver den här stunden. Som vi sa så springer många runt och är inte riktigt närvarande, de lyssnar inte på sina kroppar. Så bara att få den tiden som är din tid, din egna tid, att bara få vara med dig är fint. Känner du att du vill förbereda dig inför förlossningen så är det ett utmärkt tillfälle att få verktyg och tips och tekniker så att du börjar känna dig trygg inför det som ska komma. Och den tredje delen är träning helt enkelt. Så vad du nu än behöver så finns det i att hämta yogan skulle jag säga. Det låter ju väldigt, men för mig